Robert. Ja? Du har en film där jag eller köm M16 och no spread och sa one hit kill på mutation mode. Mitt riktiga ack. Ofta? Ja. Och så tar alla mutanter på ett skott. Jag ska ta bort den filmen från bubban. Åh, så många sådana filmer jag hackar. Fuskare!